Välkommen till Svensk diktamen. Idag följer vi Marco efter jobbet. Han går till mataffären och köper middag. Marco slutar jobbet 5:00. Han är trött men ganska nöjd. Ute är det ljust och varmt. Han går till busshållplatsen. På vägen känner han att han är hungrig. Hemma finns bara pasta. Han behöver handla. Det finns en mataffär nära stationen. Marco går in i affären. Han tar en liten korg. Först går han till grönsakerna. Tomaterna kostar 29 kronor kilot. Gurkan kostar 15 kronor. Han tar 2 tomater och en gurka. Sedan går han till brödet. Han vill köpa mjukt bröd, men det bröd han brukar köpa är slut. Han tittar på hyllan. Det finns rågbröd. Det finns också lustbröd. Han väljer rågbröd. Det ser gott ut. Efter det går han till kyldisken. Han behöver yoghurt till frukost. Han läser priset noga. En stor yoghurt är billigare än 2 små. Han tar den stora. Sedan kommer han ihåg middagen. Han vill laga enkel soppa. Han tar morötter, lök och buljong. Han tar också en liten påse potatis. Vid pastan stannar han. Behöver han mer pasta? Han tänker på skåpet hemma. Nej, det finns pasta hemma. Han lägger inte mer pasta i korgen. Vid kassan är det kö. Marco står bakom en äldre man. Mannen betalar med kort. Sedan är det Marcos tur. Kassören säger hej. Marco säger hej. Kassören frågar om han vill ha en påse. Marco har glömt sin tygpåse. Han säger ja, tack. Kassören lägger varorna i en papperspåse. Det kostar 136 kronor. Marco betalar med Swish. Han öppnar appen. Han skriver beloppet. Han trycker på betala. Kassören säger tack. Marco tar kvittot. Utanför affären tittar han i påsen. Han har glömt mjölk. Han suckar lite. Ska han gå in igen? Han tänker på kaffet imorgon. Utan mjölk blir kaffet inte lika gott. Han går tillbaka in. Den här gången tar han bara mjölk. Kön är kort. Det går snabbt. När Marco kommer hem är han glad. Han packar upp varorna. Han lägger yoghurten i kylskåpet. Han skär morötter och lök. Snart luktar köket varm soppa. En vanlig vardag känns lite bättre. Bra jobbat! Du hörde ord om arbete, affären, priser, betalning och middag. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.